Tagelborste. Det här är borsten som jag brukar kalla arbetarborsten. Den jobbar du fram och åter med och den kan man säga rensar ur skidan efter du har paraffinerat och cyklat och borsta fram strukturen med 90 procent av strukturen får du fram. Stråna ligger på 0,12-0,17 på den här. En mycket bra och viktig borste.